Mina damer och herrar, nu är det äntligen dags att börja titta på våra nomineringar till årets Knivsta företagare och årets samhällsbyggande näringslivsprofil. Och nu tänkte jag först att ni ska få reda på vilka kriterier som ligger till grund för de här olika nomineringarna. En del av er har ju läst det på hemsidan och ni har varit med och nominerat. Stort tack för att ni har varit med och nominerat. Stort tack till er. De formella kraven är att man ska vara verksam i Knivsta kommun med sin business. Man ska också ha minst ett bokslut så att man har visat att verksamheten fungerar. Men därutöver, det viktigaste om vi går till den samhällsengagerade näringslivsprofilen, det är att ha gjort någonting som kommit samhället till godo, som kommit befolkningen till godo, som har gjort att vi har lyft samhället på ett eller annat sätt. Det kan till exempel vara att ha varit engagerad i något integrationsprojekt eller någonting annat som gör att samhället utvecklas och att vi kommer varandra närmare och att hela samhället utvecklas på ett eller annat sätt. Och det har de nominerade gjort till den samhällsengagerade näringslivsprofilen. Och snart kommer du få se de tre nominerade. We are born again. Open your heart. Spend less time in your head. With every star, we are born again. Ja, vad gör vi då på Norslott? Jo, här erbjuder vi konferenser för små, mindre grupper, runt 25 personer. Vi har 25 rum. Vi jobbar också en hel del med bröllop och fest, där man kan vara betydligt fler. Man kan vara upp till 60-70 personer. Och sen jobbar vi också en hel del med weekend på helgerna, där man kan komma mindre grupper och hyra slottet och vara oftast helt ensamma. Eller så delar man det med andra. Det är jag och min man Håkan Järner som äger och driver det. Och det har vi gjort egentligen tillsammans med min moster i 15 år. Men nu sedan ett halvår tillbaka så har vi tagit över och driver det själva. Vi tycker att det är jätteviktigt att vi här på Norslott, och vi är ju belägna i Knivsta, att vi alla hjälper till med vad vi kan göra för samhället. Och vi tar gärna emot praktikanter och lärlingar som får komma hit till oss och lära sig hur det är på en arbetsplats. Man kommer i tid, man är hel och man är ren. Det är ett exempel. Någonting som vi också brinner väldigt, väldigt mycket för, det är våra kära vänner på Knivsta daglig verksamhet som kommer hit 3-4 dagar i veckan och hjälper oss att vika lite tvätt och vika handdukar och få vara en del av en gemenskap, ha ett jobb att gå till. Det tycker vi är fantastiskt och de ger oss så många härliga skratt om dagarna. Det senaste vi gjorde nu i somras, det var ju för våra äldre, för vi tycker att Norslott passar ju perfekt för väldigt, väldigt många människor. Så då bjöd vi in till ett slottspensionat som vi hade, där vi största vikten låg vid att ha tid för samtal för våra seniorer och att de skulle få njuta i en fantastisk miljö. Men jag skulle väl då kunna säga så här, att utmana alla andra företagare i Knivsta att ta emot våra kära ungdomar, praktikanter, lärlingar, studenter som behöver ut och lära sig. Och kanske lära sig specifikt om vad vi alla jobbar med, men framförallt lära dem om värderingar. Hur är det att ha ett arbete? Vad har man för åtaganden och vad har man också för möjligheter? Så jag skulle vilja utmana alla andra företagare i Knivsta att välkomna våra ungdomar och även andra personer som kanske har haft det lite tuffare i omgångar, som behöver ut på arbetsmarknaden och tillhöra ett sammanhang och ett umgänge och fika tillsammans.
Välkomna till Stationshuset. Matilda Hübinette heter jag. På veckodagarna så är det ofta företag här som har konferenser. På helgerna har man möjlighet att ha sina födelsedagsfester här. Men de flesta, de känner nog till oss för vår pubverksamhet. Och förhoppningsvis har många av er också hört talas om Train Station Brewery som har en väldigt nära koppling till Stationshuset. Nattvandringen ligger mig varmt om hjärtat. Det är väldigt roligt att sen i våras så har vi haft nattvandring i Knivsta Alsike de flesta helger. Jag försöker koppla ihop näringslivet och föreningslivet i nattvandringen. Polisvolontär. Jag var med som polisvolontär sedan det startades upp i Knivsta för ungefär 2 år sedan. Nästa vecka så kommer jag vara med på kommunhuset när polisen pratar om grannsamverkan. Jag har startat och driver Trygghetsrådet som är en Facebookgrupp där vi pratar mycket om brottsförebyggande verksamhet i Knivsta. Och sitter också som nämndeman och där har jag möjlighet att få se hur det svenska rättssystemet fungerar. Jag har haft förmånen att få träffa så många härliga och väldigt engagerade Knivstabor genom nattvandringen. Fler lag, fler företag som vill sponsra lag i nattvandringen skulle göra mig jätteglad. Och ett tips är också att fler går med i grannsamverkan. Jag heter Johannes Tigerström och här har jag min underbara kollega. Jag heter Peter Olgersson och tillsammans så startade vi Gåspennan 2015 med målsättningen att göra elektronisk, modern dansmusik med pedagogiskt innehåll där man lär sig olika ämnen, hur man ska säga, genom dans, sång och rörelse. Och till varje låt gör vi även en musikvideo som förstärker innehållet i låten. Som gör att man både kan dansa, sjunga, röra sig och även se på videon helt enkelt. Yes. Och musiken används på skolor och förskolor runt om i hela Sverige. Vilket gör att vi också är ute och arbetar på skolor och sjunger och dansar i olika projekt. Sen är vi på spelningar runt om i landet och vi har gjort lite musik till läromedel också. Det är vilka vi är. Ja. Yes. Ja, det Gåspennan bidrar med till samhället är att vi lägger ut vår musik gratis så att skolor, vart de än befinner sig i landet, kan använda sig av våra låtar och våra videos. Det är viktigt tycker vi att det är gratis eftersom vi far runt på många skolor. Vi ser att förutsättningarna ser väldigt olika ut i olika kommuner och olika skolor. Vilket gör att vi vill att vem som helst ska kunna ha möjligheten att lära sig genom våra låtar. Och även hemma tycker vi är viktigt att vi bidrar till att kunskap blir roligt för barn också. Som fortsätter lyssna hemma på våra låtar. Vi tycker att föreningar i Knivsta skulle erbjuda barn och ungdomar ett tillfälle eller flera tillfällen där man kan prova på deras aktiviteter gratis. Till exempel olika sporter, det kan vara andra aktiviteter som gaming, det kan vara dans, det kan vara gymnastik, vad de här föreningarna ägnar sig åt. Att presentera det för barn och ungdomar här i kommunen så att man som barn och ungdom hittar, kan prova på, hitta det man tycker är kul och också bli engagerad i det man då har hittat och vill köra på. Med höger arm, oh mamma hej. Ut med höger ben, oh mamma hej. Vifta höger hand.